Tjena, tjena och kompare. Välkommen till lite mer SnowRunner här på min kanal. Jajamensan. Vi ska fortsätta med jobbet vi gjorde sist. Vi ska se om vi kan slutföra och kanske påbörja någonting mer. Jag har fått väldigt mycket tips i kommentarsfältet också. Det är sjukt uppskattat. Så ja, om du tycker om vår serie den här videon får du inte glömma att gilla, dela, prenumerera och kika ner de fina länkarna i beskrivningen. Det finns lite merch och lite annat fränt. Så ja, vi ska inte snacka så mycket utan vi ska gå rätt in i SnowRunner. Jajamensan. Ett av tipsen som jag har fått är att man kan ju faktiskt sälja lastbilar. Och den här andra lastbilen som man har i början är ju helt meningslös om jag har den här. Så vi ska sälja den. Plus att om man redan har delar. Oj, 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 oj. Det vill säga typ ja, en flatbed eller vad som helst till lastbil. Så kan man faktiskt flytta över dem till en annan. Det visste inte jag. Jag trodde att det var liksom så här att det var för varje bil bara. Att det ägdes personligen eller vad man ska säga. Så när vi säljer den lastbilen då kommer vi kunna sätta flaket på den här. Och då kommer den här vara grym. Sen finns det en grej som jag har missat. Som väldigt många påminner mig om i kommentarsfältet. Åh kompar, varför tar du inte den där? Det finns ju en upgrade utanför garaget som jag totalt missade. För jag var så stressad med att ta den här lastbilen. Det är sånt som händer när man spelar in. Det är svårt att hålla koll på allt. Jag kommer slå sönder den innan vi är hemma. Nej, men det är, när man spelar själv, det är en helt annan grej jämfört med om man tittar, har jag märkt. I många scenarion, inte bara när det kommer till det här spelet, utan flera andra spel, så är det väldigt svårt att hålla koll på allt. För samtidigt som du försöker spela, så försöker du samtidigt prata konstant och komma på vad du ska säga. Så det är så mycket som pågår i huvudet samtidigt. Så om ni provar själva att sitta och prata konstant samtidigt som ni spelar, inte med någon kompis eller någonting, utan ni ska prata om spelet. Det är en helt annan grej. Så är det. Så jag missade den där upgraden. Det är tydligen någon AVD-uppgradering eller vad det var. Fett fränt. Så vi ska prova den. Vi ska bara ta oss tillbaka. Först ska vi till den där farmen. Och där ska man tydligen hålla höger. Jag har tänkt helt fel. Jag för mig att det var någon som skrev i kommentarsfältet att på den där farmen ska du hålla höger så mycket du kan. Jag tror att det var där jag menade. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Och vi kör inte med ratt idag heller. För jag har märkt att det är så fort jag har ratten inkopplat som spelet kraschar när jag försöker starta det. Så det är ratten som gör att spelet inte går att starta. Fett skumt egentligen. För det ska inte göra någon skillnad. Jag leker med ögonbrynen hela tiden. Nej, men det ska inte göra någon superstor skillnad. Det är väl det att datorn använder mer processor eller någonting. Oj, oj, där slog vi i växellådan. Vi ska kunna... Vart är all interface? Så. Det hade stängts av. Oj, slog vi handbromsen. Vi ska i med den. Nej. Så. Vi kan only... Ja, just det. Det är bara på låga man kan dra i. Dra i den. Diffspärren. Och sen fick jag reda på att drar du släp, då ska du tydligen vincha dem om det går segt. För då blir tydligen släpen mycket lättare. Fråga mig inte hur, det är möjligt. Men tydligen så är det så. Det är någonting med fysiken i spelet att göra. Men ja, vi har hämtat lite av grejerna vi ska ha. Jag vet inte hur mycket av allting det är. Men det märker vi. Märker vi. Nu ska vi i alla fall trassla oss in här. På den här gården. Se hur det här går. Jag vet inte vart man ska hålla här. Det är smartare att hålla här kanske. Man... bränner igenom allting här. Än. Och så här ska man försöka hålla höger, tror jag de sa. Okej. Men jag måste fortfarande ta mig in här. Alltså det här går ju för lätt. Unload. Varför fick jag inte unloada? Cargo. Unload. Varför fick jag inte unloada det där jag har på? Vad är det för någonting jag har står på? Där. Bricks, Zero Wave. Vad är det för någonting som står på släpet då? Ingen aning. Det kan jag faktiskt inte besvara. Det är en stor låda i alla fall. Så. Ja, då är frågan hur vi kommer härifrån lättast. Jag lär ju inte kunna bränna igenom och vända, eller? Om jag tar höger här. Nu lär vi ju köra dyngfast. Oj, oj. Ja, vi ställer oss på underredet. Jaha. Det var inte så genomtänkt. Oh, ja. Vi recoverar den här. Just det, jag måste släppa Lasse först. Detach. Yes. Så. Jättemycket krångel. Men den här behöver vi tydligen inte. Så vi gör så här att vi
Track store, nej. Storage. Och den vill vi sälja. Boom. Och så här har vi ju jättemycket lastbilar liksom. Men vi kikar mer på dem sen. Men den här i alla fall. Ska vi nu kunna gå in? Eller måste man sälja dem? Måste man sälja dem innan man... För det var ju en sån där. Men nu har vi i alla fall råd att köpa en. Så vi köper den. Det är ju fett med cash nu. Man kanske måste sälja dem innan man... Vad är det för skillnad på de här? Ingen aning. Men man kanske måste sälja dem innan man säljer lastbilen. Om man vill ha kvar dem. I guess. Snorkel behöver vi på den här. För den är jävligt lätt för att köra på grund. Jag ska kolla här. På där de pratar om. Nice. Nu har vi flart på den här. Nu är det lättare. Behöver inte hålla på och bråka med massa släp och grejer. Det kommer vi säkert behöva göra ändå. Men det är här det finns en upgrade. Och den där pickisen tänker jag inte sälja, för den är fet. Den här. Och det är en Engage AVD, vilket vi kan sätta på den här lastbilen. Kolla här. Customize. Där. Engage AVD. Så. Nu kan vi köra AVD på den här. Så nu kommer den här bli ännu bättre. Så tack för alla tips i kommentarsfältet. Sen kan vi även göra så här. Jag vill gå in på kartan. Nej. Inte den kartan. Inte den kartan. Nej, vad håller jag på med? Hallå? Krångel? Nej, men. Så. Och så vill jag in i den där. För jag vet att jag AVD den här. Nej, jag har höjningssats på den här. Eller satte jag den på lastbilen? Suspension. Jag satte den nog på lastbilen som jag sålde. Tror jag. Vart har vi den då? Ah, just det. Den står utanför. Eller? Var tog den vägen? Där. Nej. Var tog den vägen? Är det truck storage? Är det den här? Fleet har den. Visst var det den? Puh, det har varit en nervös. Jag bara, åh, vad jag lyckas med nu. Men okej, okay, jag satte den alltså på alla. Det verkar som att man måste smaka på lite fränt på den här. Okej, okay, man måste innan man säljer. Okej. Okay. På med lite fränt på den här. Där ja. Exhaust. Ja. Nu blir den här fet. Kan jag ju smacka på några fetare rims. Där såg den ju brutal ut. Kör på det. Vad finns det för lack på den här? Finns det ingen så här häftig? Kör så där. Såg rått ut. Jädrar. Nu ser han fläsk ut. Bobblehead. Är det värd att lägga pengar på en bobblehead? Kanske inte. Köp den här piraten. Accessories. Auto air fresh. Hampa? Nej, men typ. Kör tärningar. Det är fränt. Det är fränt. Curtains. Åh, nice! Man kan ha gardiner. Looking good. Sticker. Shut up and take my winch. Exterior. Harsh driver. Det passar mig. Window sticker. Big and dirty. Precis. Hood ornament. Ska vi ha något sånt eller? Där har vi. Nej, jag kunde inte ha den. Striking Cobra. Sabertooth. Jag kör på den. Vete fan. Okej. Okay. Nu ser jag rå ut. Nu är jag redo. Nu har vi AVD också. Och det är nice. Så nu ska vi dra upp till... Där uppe. Vi hade problem där förut. Men jag tänker vi kanske inte har det med den här. Jag tänkte förra gången när vi körde det, då hade vi ett jävla problem att ta oss igenom. Men då provade vi bara med den där jävla pickisen. Nu har vi liksom en stor lastbil med AVD och difflås och allting. Det borde gå att ta sig upp där. Jag ska kolla först att det är där vi ska upp. Ja. Fast vi skulle ju bara kunna åka upp dit. Men det är roligare att leka lite. Jobba lite. X. Sån har vi AVD en gång. Borde han kunna klättra hur lätt som helst här. Ja då. Det här är ju inga problem. Eller ja, vi vet ju inte än. Vi har inte kommit till det värsta än. Här. Nu kommer det. Tror vi. Nu har vi snorkel också. Lägger i lågen. Diffspärrar. Jag vill vincha framför mig. Så ja. Sen försöker vi
längst till höger här. Jag tror det ser bättre ut. Det är lerigt, men inte alls lika lerigt. Kan vi lägga oss ännu mer till höger? Upp i på gräset. Vi går ju, vi tar oss framåt. Men frågan är hur lätt det kommer bli när vi har lass. Det blir intressant. Oj, oj. Ja, ah, nej. Jag trodde vi hade dyngsjunkt. Oj, oj. Det var nog tur att vi smackade på en snorkel. Lägger i auto. Borde gå. Om vi stumt. Kom igen då. Vi kommer ju ha momentum när vi åker ner sen. Fan, det är ju tjuttar det här. Kommer säkert värre bara för det. Det där var väl säkert bara början. Nej, men jag tänker vi måste ju leka lite offroad. Med tanke på att vi gjorde ju typ inte det förra. Eller jo, det gjorde vi. Men det var ju mest att vi stod fast. Nu har vi ganska bra rullians på det här. Oj! Sån här kan man bara whippa. Alltså att han fick fart utav. Trea den och så slår vi i flås. Det här är kul. Roligare att hålla på och leka så här. Men faktiskt göra uppdragen. Fast det är ju det vi ska göra. Vi ska ju upp hit för att hämta en grej. Men vi hade lika gärna kunnat åka till ett lättare ställe. Men det är inte lika action. Nej, det är inte. Det är lika fränt. Sen var det någonstans någon som skrev in en kommentarsfält där jag skulle åka någon speciell delstat. För att det fanns typ en jättebra lastbil att köpa där eller någonting. Jag visste inte om att man kunde köpa olika lastbilar beroende på vart man var i. Men så är det tydligen. Vet inte vad det är för lastbil han pratar om, för jag kommer inte ihåg i huvudet, men ja. You get the spaghetti. Jag vet inte vad det är för spaghetti jag pratar om. Men... Somebody touch my spaghetti. Den gamla mimen. Ja, det här var ju inga problem. Oh, darn it. Det här kommer inte sluta bra. Hur tänkte jag nu? Varför åkte jag inte bara höger? Det såg ut som att det var bra mycket bättre där. Hur tänkte jag nu? Nej. Det här var inget bra. Jag har lågen i. Vi sitter tvär fast. Kan vi... backa då? Det var ingen bra idé att tränga sig ner här. Our good old big and dirty. Ja, vet du, vi kan ju backa upp i alla fall. Mörkt det börjar bli. Ja, det var inga problem att ta sig upp igen. Nej, jag tyckte den här vägen såg lite mer lockande ut faktiskt. Jag ska bara göra så här. Det är inget kul när det är så mörkt i videon. Så skip time. Night? Nej, skip time. Jag vet inte, alltså vi är på väg jättelångt åt Fanders, men... Finns det något torn eller någonting här att ta? Det var ju inte... Alltså varför begav vi oss upp hit? Så jädra dumt egentligen. Riktigt jädra dumt. Men det är roligt. Kom en, oj det var trä. Ja, vi höll på att leka skogsbruk här och välta upp trän och grej. Nej. Inte fastna på underredet. Det tycker vi inte om. Kom igen. Vad sitter jag fast på nu? Ja, det är en sten under. Så där igen. Så jävla onödigt. Så jag åker upp här. Vi kunde hämta på något annat ställe, men... Äsch. Det är kul. Det är kul, sa jag. Ja. Ingen aning om vi ens åker rätt, men... Vi kan ju göra så här.
Jo då, vi åker rätt. Nej, det var inget smart. Jag ska inte stanna. Nej, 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 nej. Inte stanna. Ingen bra idé. Vi vill inte fastna. Stig för sig, det är ingen fara. Det är bara, vi ska ta oss tillbaka. Jag vet inte alls hur jag har tänkt här. Jag tror inte vi kommer lyckas ta oss tillbaka med lasset om vi ska köra så här. Det kommer gå väldigt tungt. Jag vet inte om det här är rätt väg. Vi ser ju liksom inte på kartan. Oj, oj. Oj, oj. Nu rullar det på. Åh, blir asfalt. Bingo. Jag vet inte ens, vad är det vi ska hämta här upp? Det är säkert typ någonting vi kunde hämta där nere. Ja, vi tog oss upp i alla fall. Med nöd och näppe. Okej, låst upp lite nya trailers. Cargo. Bricks. Yes, vi behöver en brick. Kan vi hämta någonting mer här? Concrete. Service spare. Var det där? Metal beams. Det är bara bricks jag behöver här uppifrån. Metal beams, har jag redan levererat det här? Jag vet inte. Jag hoppas det, för nu åker vi ner med det här. Jag ser ju bara, uppe i hörnet där så ser jag ju bara bricks. Planks hämtar man ju i stan. Så vi kanske inte hade behövt åka upp hit egentligen. Det var en kul liten mission. Men nu kommer det gå ner för och då borde det gå lättare. Fast det är ju inte en på att ta det kommer rulla neråt, men håll oss utanför vägen. För vägen verkar ju vara spårig. Så inåt Norden. Det verkar ju gå bättre när man inte... Aj! Man inte kör på vägen. Det var inte så mycket last vi skulle hämta heller. Så det borde inte gå så mycket tyngre. Det var inte det. Aj! Fan, jag kommer slå sönder hela lastbil. Och nu ska det gå upp först. Dum idé det här. Det kommer säkert värre utmaningar. Det här går ju än så länge väldigt felfritt. Peppa, peppar, ta i trä. Det var min sambo som meddelade att har man inget trä att ta i, då ska man knäcka på sitt huvud. Det var ingenting jag visste. Här var det smidigare här. Jag försöker dra sig rätt igenom vattnet där. Så var det typ här vi körde. Nu kommer vi slås under allting här. Om det där hade gått. Tror nog faktiskt att vi får försöka åka lite mer snedda här. Typ så. Ja då, det här går bra. Fan, det här är ju dunderlastbilen. Jag kommer säkert ha mycket bättre lastbilar i framtiden. Det här är säkert... Jag kanske tycker den här är skitbra, men den kanske är skitdålig jämfört med vad komma skall. Liksom. Så ja. Vi ska i alla fall köra klart det här lasset innan vi slutar idag. Så jag vet inte hur lång den här videon kommer bli, men det gör väl ingen. En liten extra lång video sådär. Oj, oj. Au. Au. Med tanke på att jag minns inte när ni fick en snowrunner sist. Det blev lite försenat på grund av att så fort efter att den är inkopplat, då bara fryser hela spelet när jag ska starta det. Men jag fick googla lite. Google är en jävligt bra finurlig grej. Vet ni vad det sjukaste? Jag är äldre än Google. Förstår ni hur gammal jag är? Det här går bra. Nu tänker jag bara hålla stumt här. Klart vi ska slå i massa skit nu. Håll stumt. Det kliar på min hals. Stress. Nu är det djupt. Nemas problemas. Vad var problemet egentligen? Jag vet inte.
Nu är det ju bara lätt kvar. Jämfört med vad vi har utsatt oss för idag så. Jämfört med vad vi har utsatt oss för idag så är det förbannat lätta delar kvar. Nej, men jag tror det blir ganska bra längd på den här videon. Om vi inte utsätts för något mer problem i och för sig. Det... Ovidén alltså, det är ju guld. Slå av den. Det var ju guld alltså. Tack för det tipset. Hade ju säkert hittat det där då, men så jävla lätt att missa saker. Water over road. Vart då? Va? Ser ni? Är det vatten här? Va? Vart? Mm. Fattar inte. Snacka någon. Det kan man fråga sig. Och då är det bara blankorna kvar som ska hit. Jag vet, vi får inte så mycket gjort i de här avsnitten, men jag lär mig fortfarande. Det kommer säkert gå snabbare sen. Och allt slit jag har lagt ner på det här är säkert inte ens värt, för vi får inte så mycket pengar, men ja, ja. Vi är framme. Cargo. Bricks. Unload. Så. Ja, precis. Metal beamsen är här. Då är det bara planksen kvar. Men tyvärr så får vi ta planksen i nästa avsnitt. Så om du tyckte om vad du såg i den här videon, får du absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera, kika länken i beskrivningen, och sen så kan du även fundera på att bli medlem. Så får vi faktiskt höra oss i nästa video. Tack och hej, lepsteg. Oh yeah.